Mina damer och herrar, direkt nedstigen från myternas rike. Här är Leila. Nominerade i årets poprock kvinnliga är. Leila K. Ja. Mest spännande. ...1996 års vinnare i kategorin Årets poprock kvinnlig är Dilba! Årets kvinnliga pop- och rockartist är Dilba. Dilba har med sin personliga stil och sin svala och underbara röst åstadkommit ett skiftande och mycket starkt album. Vad ska jag säga? Tack ska ni ha. Jag skulle göra en klassiker och tacka folk som jag jobbar med. Typ Helene Wigren, Mattias, Warner, min Leila Kay för bra musik. Och alla som jag känner, min man, min familj. Okej, hon är en snäll person. Det skiter jag i. Det är inga snälla känslor just nu. Det är krossat. Gratulerar. Tack ska du ha. Det är helt slut. Ja, en lång dag. Ja, vi kom hit skittidigt liksom. Men sen var det att jag hade tre grejer emellan. För
Alla kommer tycka synd om dig, kom igen. Jag tycker du är bra. Du är så arg bara. Det behöver du inte göra. Det är helt okej. Det är helt okej med mig. Ja, det är okej, Leila. Vi kan få vara olika, eller hur? Okej? Okay? Det behöver inte vara så svårt. Jag gillar inte din stil. Nej, men det behöver du inte. Det är helt okej. Okay. Jag tycker om dig. Jag skiter om du inte gillar mig. Fuck it, liksom. Jag ska säga tragiska. Nej, men gör det du också, gumman. Ta duschen. Ja. Du är så aggressiv. Jag duschar. Lutta mig. Det är jag som är det. Nej, men här lägger du ut på hyllan. Väskan är glömd. Vad fan har hänt? Gud, vilket idiot. Alltså, hennes pojkar är en riktig anabola kille. Du måste ju ta en koll på honom. Men alltså, du mår dåligt. Du bara spigar över publiken och bara stackars publiken liksom. Gud, vilken energi de får alltså. Vilken kick de får. Nej, men Filip. Men det är sant. Nej, men lägg av. Vadå lägg av? För att jag är ärlig. Men det är okej, hon behöver inte gilla mig. Men vem behöver gilla dig? Vem behöver spika allvar? Det är ingen som tycker om mig. Jo. Det är ingen som tycker om mig. Varför säger du så? Varför? Det är ingen som tycker om mig. De tycker ju om dig. De säger ju det hela tiden. Det är ingen som tycker om mig. Varför säger du så? De säger det. Men det gör det som... För jag tycker att honom... Va? Jag tycker att honom och alla... De som inte tycker om mig... Tycker jag om...